en farkoster också som kommer ut här. Ja, det är det. Men du Tor, jag måste hoppa in lite snabbt här. Men bara duellen här innan vi får iväg de här duellen som ni ska stämma i här. Och ringa till skickemelding till 2029. Där har ni alltså nummer 1, Martin Skanke, Mats Lyse. Nummer 2, Mattias Ekström, Stian Sörli. 3, Sverre Isaksen, Andreas Mikkelsen. 4, Peter Solberg, Martin Skanke. 5, Henning Solberg, Björn Skogstad. 6, Marcus Grönholm, Camilla Antonsen. 7, Thor Borhaug, Mats Östberg. 8, Morten Berg. Folkens, er dere klare? Nå må dere være klare. Nå skal vi løfte på!